mycket bra gjort. När man kliver in och stänger den där ytan. Och då kommer ett skottet ifrån Dahlholm istället. Passningen ifrån Bengtsson. Det är 1-0 Hagunda. Och det är irriterat efteråt. Osigt allå. Ja, så bra spelat och det är irriterat ifrån Hagunda som vill ha frislag med sig. Och in då med första formationen för Helsingborg. Här är Andersson som gör mål. Det är en väldigt enkel variant. Det är Peter åt sidan, det är skott direkt och Kristoffer Andersson har gett Helsingborg ledningen. Och spelar tillsammans med Hansson nu. Här är just Bergström, släpper den bakom ryggen, Andersson till Pettersson och den är i mål! Trots att Bodin är på den så gör Pettersson 1-3. Vilket Helsingborg har gjort här senaste tiden, man besegrade ju Nykvarn. Oj, så bra spelat och då är Pettersson! Han är tvåmålsskytt, förarbetet Simon Nilsson. Oj, vilken bra passning ifrån Andersson till Bergström. Ja, hur ser han den passningen, Andersson? Och det är 1-5 Helsingborg efter ja, dryga 15 minuter i den andra perioden. Andersson, är det Pettersson som lyfter den i mål. Freddy Pettersson är hattrickskytt. Och nu är det 5 mål differens.